vi var som bäst när det var riktigt tufft och riktigt långt. All eyes are on Erik Karlsson En av de viktigaste personerna överhuvudtaget i Saabs historia, det är Erik Karlsson på taket. and Erik Karlsson taking the curves gracefully without any noticeable skidding. Och denna stora man i denna lilla bil, det var man var bara tvungen att älska det. Ja, det var som vanligt. Saab sålde naturligtvis för få bilar. Och nere i Europa så hade man ingen aning om vad Saab var för ett konstigt bilmärke som tillverkades någonstans i närheten av Nordpolen. Vad skulle man göra för att få fart på försäljningen? Ja, pengar till reklam, det hade man ju inte några. Men då, 1952, så dök det upp en ung kvinna som hette Greta Molander. Och hon vann damklassen i Monte Carlo-rallyt i en Saab 92. Och det förändrade allting. Starten stundar för det 21 Monte Carlo-rallyt. 59 ekipage står parata för mångmilarkörningen. Yttertemperaturen är -5 grader, spänningen på kokpunkten, humöret det bästa. Man far mot värmen. Lycka till, säger prins Bertil som nog gärna skulle vilja köra med. Bildprinsen Carl Gustav är coming man men håller sig inomhus tills vidare. Fru Greta Molanders lilla vita vagn pilar fram över vägen och sen är det bara att önska lycka på färden mot vår och värme och svälja ner den kungliga svenska avundsjukan. Rally på den tiden när Saab gick in, det var ju ett sätt att marknadsföra sina produkter. Och det var helt rätt. Saab gjorde ju lysande resultat i rally och jag tror det hjälpte Saab väldigt mycket. Saab var ju ett litet bilföretag och det gällde ju att hitta marknadsföringsmöjligheter. Och då var biltävlandet redan från början ett bra exempel på vad man kunde göra. Och det hela drevs ju då utav en av chefsingenjörerna, nämligen Rolf Melde, närmast historisk, som ju var en suverän bilförare själv. Det fanns inget sätt att så snabbt få rätt på om bilarna var bra eller dåliga som att sätta dem mot andra bilar i hårda tävlingar. Och Rolf Melde och Greta Molander, de två var de första, de satsade ju hårt på tävlingar i början. Monte Carlo-rallyt var ju en våldsam grej att starta med en så liten löjlig bil som en Saab 92. Men hur kunde motorsvaga Saab hävda sig mot bjässar som Mercedes, Alfa Romeo, Porsche och Austin Healey? Fram till 50-talet hade man kört mest på asfaltvägar. Nu flyttade man tävlingarna till grus och backar. Det passade perfekt för Saab med sin utmärkta väghållning. Och så hittade man en förare hemma i Trollhättan med en helt egen körstil som passade motorsvaga bilar. Han tryckte gaspedalen i botten direkt och så höll han den nedtryckt hela tiden. Han reglerade farten genom att bromsa med vänsterfoten. Han var stor, lång och tung och nästan klädde på sig den lilla bilen som en överrock. Han hette Erik Karlsson. I love the old two-stroke between, say, 57 to 64 or something like that. If you were stupid enough and kept your foot on, nobody could follow you. And it was Sweden that drove off with the top prize ahead of its foremost competition, Italy. For the first time, Sweden could display the rally's first-place team honors. The winning team included two Saab drivers, Erik Karlsson and Uwe Andersson. Hur Saab kunde hävda sig mot alla dessa stora, rika stall, det är ju en gåta och det är ju den här underbara historien om underdog som slår ur underläge och sätter alla andra på plats. Det handlade, tror jag, om segervilja och förarskicklighet. En av de viktigaste personerna överhuvudtaget i Saabs historia, det är Erik Karlsson på taket. Först därför att han var en så fantastisk rallyförare och att han hade sådana framgångar i Monte Carlo-rallyt. Men sen för att han har funnits som en slags centralfigur hela tiden, ända fram till idag. Han är Mr. Saab. Han har varit oerhört viktig. Eriks bästa partner var nog
var nog Gunnar Palm och Torsten Åhman. A long and difficult route await Carlson and Palm as they move out into the dark night on their journey through the African bush. Erik Karlsson var hårdhänt men inte vårdslös. Han ville mycket och han kanske tog i så det knakade som det heter. Han tog i lite, kanske för mycket några gånger och hamnade på taket eller på sidan. Och det har jag varit med om så det räckte. Erik Karlsson och jag vann Monte Carlo-rallyt 1963. Och då satte jag allt på ett kort eftersom jag brann och för köra rally. Men jag hade också tyckt jag hade ansvar. Jag måste ju veta hur ska mitt liv formas i framtiden. Så jag sa till på Saab att får jag inget jobb från mig nu, då kan jag inte åka några mer tävlingar. Och Sten Wennlo som var PR-chef på Saab i den tiden, han anställde mig med betalning att få åka rally. Och Erik och jag blev det första rallyparet i världen som hade med uppgift att åka från rally till rally och försöka vinna rallytävlingen. Tävlingens mest uppmärksammade bil kördes utan tvekan av Erik Karlsson och Gunnar Palm. Direktören för Saab, Tryggve Holm, han tog mig till Linköping och bad mig följa med på en flygtur, och det gjorde vi. Vi ställde färden till Trollhättan, men vi landade inte i Trollhättan. Vi flög över Gärdena och nere på Gärdena stod det 7000 osålda tvåtaktare. Vad ska hända med dessa bilar, herr Holm, sa jag. Jo, de har jag tänkt att du ska sälja och bli chef för. Jag var lite PR-kille. Jag hoppade på lite av varje faktiskt, lite sales promotion och lite public relation. Det var ju fina ord på den tiden. Och det tyckte väl Tryggve Holm att sånt skulle nog vi också ha. Så han sa, vad gör en sån figur, sa han. Då talade jag om vad en PR-chef gjorde. Det ska vi också ha. Och så blev jag PR-chef. Saab insåg tidigt PR-värdet i rallytävlingar, och sen är det många andra företag runt i Europa som följde med. Vi har haft Mercedes, vi har haft BMC, Citroën, Porsche. Alla såg vad det här höll på att mynna ut i, men det har ju varit mer att få rubriker än det har varit att utveckla bilar. Fascinated by the white Swedish Saab, the local people helped move the car out of the mud. Eric Carlson advanced steadily to the top of the rally and came away with second place, the best performance ever attained by a non-African driver. Fredrik, vad är det här för bil? Det här är en Saab Sport från 1964. Det är din? Jajamän. Alltså den påminner om någonting när jag ser den så här. Vad påminner den om? Ja, det är ju byggd som en kopia på Erik Karlssons rallybil från 1964. Hur är den här att köra? Fantastiskt rolig. Det här är det absolut roligaste att köra som finns. En Saab 2-taktare. Det finns inget roligare. Du kan komma med Lamborghini eller vad som helst. Och den är otroligt direkt i allting. Allting är mekaniskt. Det är bara rör du minsta läppar. Allting kommer upp i rumpan, som när du kör en Porsche 911. Det är liksom, den förmedlar allting. Otroligt rolig med den lilla effekten. Och det gäller även en standard Saab. Men nu kör man en bil som bara har 75 hästkrafter. Hur får man fart på den? Man håller full gas och så ger man fan i att bromsa. Det är det enklaste sättet. Det är ju samma teknik som Erik Karlsson använder sig av. Ja, och så vänsterbromsar man bara lite. Man släpper inte gasen, man duttar på bromsen bara så att den flyter ut lite i kurvorna. Då har man en perfekt... Och det är säkert sätt att köra bil på. Mycket. Men du har kraschat några gånger ju. Ja, det stämmer. Hur många gånger då? Jag har väl kraschat med den här bilen 2 gånger ordentligt. Ja. Varav sista gången var 3 veckor före Midnattssolsrallyt. Ja. Så det var lite jobbigt att hinna med. Vilken är din roligaste tävling att köra? Vad tycker du? Midnattssolsrallyt. Varför det? Därför att det är så fantastiskt att se all publik som är runt och överallt och titta. Alla människor är glada, trevliga. Det är fantastiska vägar. Det är sommarens höjdpunkt, en utav dem.
Den här bilen som vi ska åka i år, det är en Saab. Den kommer från 1963. Den sån här som Erik Karlsson på taket vann Monte Carlo-rallyt med. Alltså bland det finaste man kan vinna med i rallysammanhang. Och jag måste ju säga det att när man sätter sig i en sån här bil så känns det ju som att det är mer än 50 år sedan man åkte med något sånt här. Varje gång man liksom försöker få igång den så är det en utmaning och det är otroligt spännande och väldigt, väldigt härligt att köra också. Ja, här har vi då kraftkällan i 1963 års Saab. Det är en 850 kubiks motor, 3 cylindrar. I original på 60-talet så hade den runt 35 hästkrafter. Den här har närmare 100 hästar så att det har skett en hel del i utvecklingen. Men man kanske inte ska glömma bort att det här skiljer då, om vi tittar på hästkraftsantalet, nästan 500 hästar mot det som är van med på racerbanan. Men det skulle jag inte vilja ha ute i skogen i alla fall, så att det är precis lagomt. Entusiasterna Sibylla och Lasse kör en gammal Saab. Journalisten Gunnar Dackevall kör en betydligt motorstarkare Alfa Romeo. Men vilken är bäst? Jag tror att jag kör billigare än vad du gör. Jag behöver inte så mycket grejer till min bil. Jag håller full gas och då drar den väldigt mycket. Ja, går du åt lite däck för dig med, va? Ja, lite grann. Så. Ja. Och det här är ju en standardbil. Så att när rallyt är slut så kör jag med den hem på vägen. Hur tar du det hem? Jag kan köra den på vägen, det blir helt okej. Men det låter så mycket så att jag vill inte göra det. Och det Lasse, du håller hand om klockorna. Du har ju ett helt batteri där. Ja, så har jag en klocka här. Och den ställer jag in hur lång tid vi ska ha på sträckan då. Vi ska ha 11 minuter. Okej. Och då går backar i den ner till 0. Okay. Och den slår jag på så den går uppåt normalt. Varför behöver du båda? Det är för dubbel... Ja, och så är det lite lätt för Sibylla att snegla på den där. Ja. Då kan de snegla lite samtidigt som jag håller koll på några minuter vi har kvar. Och jag tittar på boken då, långt vi har kvar. Okej. Då kan vi anpassa hastigheten lite där, ihop med alla tre. Genom... Digitalt, nej. Nu får det vara nog, den här bilen är min. Okej, du får den. Jag gillar speciellt den där kontakten du har. Den är underbart vacker. Tack så jättemycket. Varsågod. Och lycka till imorgon. Lycka till imorgon. Lycka till själv. Den lite mystiske ryske miljardären Vladimir Antonov är också med i Midnattssolsrallyt. Antonov är Saab-ägaren Viktor Mullers affärspartner. Antonov har aldrig kört rally tidigare, men han lärde sig köra bil hemma i Ryssland i en Saab 9000. My friends from Saabs United and Jürgen personally invited me a couple of months ago to join to participate. I thought, why not? And actually that's why I'm here. It's just pure fun. Ja, jag kontaktade honom bara rakt av och han sa ja på en gång. Yes, of course, I did a mistake yesterday and actually it was my fault that we had this accident. But anyway, we finished yesterday with a huge penalty. But during all race we did quite good with Danny, with my co-driver. And he is teaching me all the way. And it's interesting anyway and funny. I början plockade rallygänget ofta sina bilar direkt från fabriken, ren standard alltså, och satte dit en hasplåt, satte dit större bromsar så att de klarade Karlssons körteknik och så kramade man ytterligare några hästkrafter ur motorn. Och på tvåtaktarna så gjorde man ett extra hål i ljuddämparen så att avgaserna kunde passera rakt igenom.
Det gjorde att bilarna dånade öronbedövande, faktiskt ylade. Jag fick problem med hörseln, sa Karlsson. Att få komma in i Saab 1965 för en ung kille som jag då var, det var helt fantastiskt. Ett professionellt gäng, kanske det bästa i Europa, kanske i världen. Vi hade inte de bästa bilarna längre, tvåtaktaren var lite grann på väg ut, men vi hade ett utmärkt mekanikergäng. Vi hade portalfigurer som till exempel Erik Karlsson på taket, och sen hade vi nya killar på gång, nämligen Stig Blomqvist och Per Eklund. Dags för soppa. Erik Karlsson gör ett snabbstopp vid Saabs servicestation utanför kontrollen i Sankta Ines. Den där vita grejen som Erik bär kring magen är en stödkorsett uppsydd av 2 dubbla damjördlar. Motor Malin har upptäckt att generatorn missar och beordrar snabbt byte. En ny finns i flygplanet på Sankta Ines. Pengarna var ju alltid ett problem när man skulle satsa på rallytävlingar internationellt, och vid den här tiden, mitten på 60-talet, så började det också bli mer och mer professionellt. När vi åkte ut, då hade vi med oss 2 stycken servicebilar, 4 mekaniker och lite hjul. Sen kom andra bilföretag in i bilden, till exempel Mercedes och andra. Pengarullningen satte igång och Saab fick svårare att hänga med, och ville kanske inte heller, för bilarna blev allt mer extrema. Vi ville ju tävla med standardbilar så långt det var möjligt. När Saab fick sina stora rallyframgångar så var det en jättestor sak i England och i Sverige och så. Men Saabs försäljningsorganisation, den var så liten i resten av Europa så att man lyckades aldrig profitera på de här rallyframgångarna. Och sen när det blev mer och mer dyrare att vara med i rallyn, då kunde Saab inte hänga med. Och då avslutade man rallysatsningen 1980. Oui, Erik Karlsson. Erik Karlsson, bien sûr, et tous les Nordiques, hein, c'est sûr. Oui. Mais c'est histoire maintenant, malheureusement. Oui. Ah ouais, il y a des souvenirs encore ici. Hein. Ah oui. C'est la route, Col de Turin, tout à droite? Bien sûr, oui. Ja, det här kanske är världens mest berömda rallysträcka, Col de Turin i franska Alperna. Och här, i La Boulaine, här gick starten. Och det är just här vi står, på den här lilla torget. Och sen så kör man på den här vansinnigt vindlande vägen. En räcka av oändliga kurvor, ungefär som katten som har lekt med ett garnnystan. Och här någonstans längre söderut, 32 kilometer bortom starten i La Boulaine i Sospel, som var målet. Och det var här Erik Karlsson ofta la grunden för sina segrar och framgångar i Monte Carlo-rallyt. Och nu ska vi köra den här sträckan i en modern Saab. Erik Karlssons bilar, Saabarna, de var ju väldigt motorsvaga i jämförelse med konkurrenterna. Så det var i nedförsbackarna där han hade möjlighet att dryga ut avståndet med hans speciella körteknik. Han sa så här: den som bromsar sist, den vinner. Att jobba med Erik var både fascinerande och jobbigt många gånger. Han har väl den starkaste viljan som har funnits i rallyvärlden, och det var hans storhet. Och i det personliga umgänget så var det väldigt bra. Stämningen i bilen var fantastisk. Men man fick hela tiden vara lyhörd på vad han ville och se till att det blev som han ville ha det. Ja, det kanske låg gnistor ibland, kan jag lova. Och vi var inte sams alltid. Och han ville ha kanske på ett sätt och jag ville ha ett. Men då får man ibland vika, för han är ju i alla fall försteförare. Och det låter ju klart och tydligt försteförare och andeförare. Och så man är alltid underställd den som kör.
Vi välte några gånger, men jag hade ju tränat en del dessförinnan innan jag kom till Erik. Jag hade bland annat rullat några gånger med Åke Bryggan Andersson och sådär, så jag hade lite övning. Det var farligt i framförallt Passo di Gavia. Där är det farligt, för där är det inga räcke, det är grusväg och det är mörkt, och när vi körde i alla fall, och det är halt på rullgruset. Och där åkte Erik med friskt humör. Det var med i stort sett ena hjulparet eller ena bakhjulet utanför dikeskanten, och då var det 1000 meter ner. Stretches covered by ice and snow show the differences in driving style. Bo Jungfeld in his Speedy Falcon. Tom Trana, as usual, with his very wide turns. And Eric Carlson, taking the curves gracefully without any noticeable skidding. Ett av problemen här med fästet är att det är ju ständig skugga, ständig sol. Det varierar bara på några meter. Och det betyder att ibland är det halt och ibland är det torrt och jättefint fäste. Så man får omkring framförallt med bakvagnen lite och så lite hjulspinn. Dåtidens rallyförare här, de där primitiva bilarna, de hade inga nerver. De var väldigt modiga. Och en del var säkert väldigt dumdristiga. Och omdömeslösa. Toppen på Col de Turin är 1607 meter över havet. Världens mest klassiska rallysträcka. Har vi kört halva? Härligt! Ska Saab ge sig in i rallysporten igen? Det är jag tveksam till. Därför att Saab har inga modeller idag som passar i rally. Utan då måste det till helt nya och kanske en mindre Saab. The history of Saab is completely covered with the successes in the rally field. So the number one thing I would like to do is take Saab back to rallying. If we would become profitable as we envisage by 2012, you can rest assured that this man here in front of your camera will be the first to endorse a Saab rally program. Hopefully with the new Saab 92, the small Saab, the teardrop-shaped Saab that I so very badly want to make. I know about their plans a little bit, of course, because I was in the deal, and I know the documents and business plans. So I think Saab will be back. Their heritage and craftsmanship, and it will be Saab again. Fredrik, ska Saab satsa på rally igen? Ja, det tycker jag faktiskt att de ska göra, men de borde ta fram en lite mindre bil med lite mer lämplig storlek först. För folket. Och sen satsa på rally. Stort. Men alltså, jag kommer ju aldrig kunna köra rally. Jag ser ju inte upp över kanten. Hallå? Det går att höja stolen ordentligt. Ja.